Ska det bli ett build game nu igen? Dit skulle han gått. Där låg det vapen. Har vi en redig shotgun också. Götts förskott allting. Så frågan är om vi var helt själva här. Känns så. Kanske inte. Där har vi någon rackare. Han hade skarm, jag vet inte. Den tackar vi ju för såklart. Yes, 2 timmar. 2 timmar. Hallå, ja. Tjena, mannen. Nej, så bygger jag in mig själv. Nej, så gick inte så fort igenom. Ja, det här går ut pipsvängen. Svängen. Snart inget kvar att bygga med. Börjar bli orolig där. Inget material kvar. Missade jag blå pump, Jumbo? Rackars bananer då. Fuck, jag blir lurad när de ser likadana ut. Nöjd, Jumbo.
Vad var laman någonstans då? Såg jag en sån med? Ni får berätta, vilket håll är laman? Om ni kollar. Ja, jag har testat Sage. Jag är inte bra på det, kan jag inte påstå. Ska det bli ett build game nu igen? Tillbaka där jag började. Rocket launcher, boys! 57 skott. Kan man ju leva med. Tack Sivet. Tack Altin. Win, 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 win! Taggad i alla fall. Det är bara de två kvar ju. Då står vi här en stund och leker. Kill! 150 meter! Oop, trodde inte jag hade någonting att heala med först. Eller bygga med menar. Han är nära, jag med. Skrämma han lite. Nu har jag övertaget.
Om jag inte schabblar bort det. Oj. Boom diggity.